Marcus Glas, du är teknisk chef för stålbroar på Skanska och ansvarig för den här nya Slussenbron, Guldbron. Ja. Ja, och nu står vi här. Ja, det är ju fantastiskt. Hur kommer det sig att det blev just en stålbro? Det var ju Stockholms stad som hade valt att man skulle ha en stålbro. Det beror ju på att den skulle vara slank och ha viss geometri också. Och förstås grundläggning påverkar, det är ju lättare med stål än betong. Så att det var ju styrt alltså, att det skulle bli en stålbro. Vilket har varit den största utmaningen med projektet? Ja, alltså det har varit många utmaningar. Det är svårt ibland att säga att det här har den speciella utmaningen. Alltså vi har ju hållit på med krockprova räcken, brandanalyser, färgen har ju varit en utmaning med också att jobba med den. Men sen förstås hela tillverkningen av bron, alltså hur den ska designas, alltså hur den ska kunna byggas. Och sen kanske den största grejen är egentligen att få upp transporter från Kina för att kunna också förbereda med promar och det, för att få in den här i Slussen, kanalerna helt enkelt. Det blev ett äventyr, den resan. Ja, absolut. Det är så många grejer i det så att det har varit ett otroligt stort äventyr. Det är inte bara en bro som man känner ibland, utan det är mycket mer. Vad är det du kommer att minnas mest? Vad är det du tar med dig från det här bygget? Ja, det är nog inseglingen av Slussenbron när vi åker från Kapellskär med båten in hit till Slussen. Det är ett minne. Nu är det så här att vi har en annan minnesvärd sak som vi skulle vilja berätta för dig. Okej. Så jag ska faktiskt be Björn Åstedt från Stålbyggnadsinstitutet komma fram. Oj. Stålbyggnadsinstitutet har ju en utmärkelse för speciellt framträdande insatser för stålbyggandets utveckling. Och det är någonting som du, Marcus, har bidragit till på flera olika sätt. Bland annat genom den här otroligt fina bron, men flera andra brokonstruktioner också. Och det är med stor ära som jag har fått uppdraget här att överräcka årets silverbark till dig, Marcus. Stort grattis! Otroligt. Ja, det såg jag inte komma. Det var inte jag beredd på. Tack så mycket. Ja, men stort grattis, ja. Du är väl förtjänt den där. Tack så mycket, den är ära. Otroligt fina insatser. Jag vill ju tacka mina kollegor här på Skanska och som jag jobbar med. De har ju varit otroligt bra att jobba med, trevliga, kompetenta. Och det är teamwork tillsammans som leder till det här också. Sen vill jag förstås tacka min fru och min dotter. De har ju stått bakom mig under alla de här åren som jag jobbar med stålbroar och framförallt nu Slussenbron. Så stort tack till dem.